Tjenare, det är Hampus här från Saxschampo Gaming. Och ikväll den 23 april, onsdagen den 23 april, klockan 18.00, så kommer jag ha en livestream på min Twitch-kanal. Det är väldigt många som har requestat att jag ska göra en livestream nu, så det ska bli väldigt kul att få göra det. Det kommer finnas massor av tid för questioning and answering för mig då. Och min kära kusin, Smalfan, han kommer vara med under hela kvällen och spela med mig. Vi kommer spela massor av olika spel, typ Minecraft, CS, COD, typ sådana spel. Så ja, som sagt, ställ massa frågor om ni vill liksom. Nu är verkligen chansen för det. Om vi får allt funka, det vill säga. Det hoppas jag. Det kan bli en del sur med mickarna, men det tror jag inte. Men som sagt, klockan 18.00, alltså klockan 6 ikväll. Så hoppas vi syns där. Jag kommer ju alltså sända min livestream på min Twitch-kanal. Så jag kommer lägga en länk till den i videoinformationen. Så det är bara att trycka där så kommer ni direkt till min Twitch-kanal. Så ja, jag hoppas att vi syns där. Så ja, jag vet inte riktigt vad jag mer ska säga. Men ja, hej då.